för att ta sig vidare till Final 16 i Tokyo. Ja. Oh! Vilket högerslag! Oj, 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 vad blivit det! Vilken fight! Han ska fortsätta den här jabban, han ska inte clincha, han ska boxas! Oj, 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 oj! Och Marco Becker kan ta en smäll, det kan jag falla. Kommer lite blod från Jabbars öga där, ja. Det är ingenting som stör fighten. Marco Piqué har helt tappat bort sin snabba blixtrande jabb. Ja. Han går bara på styrka här nu och försöker få en rejäl träff på Jabbar. Jag tror det är farligt mot en som boxar som Jabbar. Oj, den svepas. Båda ramlar, men det var riktigt snyggt svep det där av Jabbar. Tittar man noga så ser man att Jabbar höll fast i benet när han ramlar. Ja. Det är väl inte så där himla snyggt kanske, men nej. Har en liten avtorkning. Det vore ju dumt om det slutar i förtiden här. Går de igång igen? Oj, Han sätter sina serier Jabbar, sen går in i clinchar och brottas och förstör för Marco Piqué. Ja, så han inte kan ta tillbaks poängen. Och den träffar Marco! Oj, det blir ett hårt jobb för domarna här. Ja, för tusan. Jag är glad att jag inte är poängdomare. Oj! Och den sitter och Marco Piqué är riktigt påverkad av den där. Den tog bra där. Ja. Och det där är så bra att göra när folk är trötta, du vet, och det, man går på ren vilja. Och så kommer det helt oväntat. Det kan faktiskt vara så att han tog ronden på det slaget. Den ruskade om Marco Piqué riktigt rejält. Vinner sista delen av ronden. Inte mycket kvar. Det går på ren vilja. Ja, Jabbar, han är smart. Han är smart. Han är också väldigt trött. Ja. Och då är risken att åka på en luring. Och vi vet att Marco Piqué kan luras och slå knallhårt. Möngnäller, de skallade ihop här tror jag. Eller om det var armbågen som han drog i. De börjar blöda igen här rejält. Ja. Jag tror att de låter det här gå. Det är så kort kvar nu. Ja, det är ingenting som verkar bekymra honom heller. Det rinner inte ner i ögat. Där träffar Jabbar en hård höger. Ja. Ja, det känns som att han tar hem där. We have a decision. After the final round, we have an unanimous decision. Winner from the blue corner, Jabbar.